Jag kände att jag var helt oslagbar. Det är ju allt vad man kan egentligen under 4 timmar. My time to shine. Han bara sprang och sprang och sprang och sprang. Man får ner i källaren och gräver djupt. Jag måste bara fortsätta. 4 av de värsta timmarna i mitt liv. Faller ner på marken och bara börjar gråta. Ah, fy fan. Helt jävla död är jag.